That was the sound of Hela Höstens skörd vad gäller spelinköp. Så vi kanske kan vara överens om att det är dags att sluta köpa in och börja spela lite grann istället. Okej? Okay. Ah, jajamän. Julen. TV-spelens högtid. Äntligen får vi ta tag i handkontrollen igen och frågan är ju egentligen bara, hur många spel ska man hela varva? Hoppsansan! Där hamnade visst handkontrollen upp och ner. Ja, det innebär ju att julen är slut. Men jag hoppas att du känner att du har haft ett givande jullov och ja, vi ses nästa år. Vadå julen är slut? Vad fan snackar om du ser... And I'll still be alright in the countryside bright, and I'll have a blue Christmas. Oh yeah.